De viktigaste slutsatserna som vi har dragit i vår arbetsgrupp är att en modernare informationshantering kan skapa en betydligt ökad förståelse för de beslut som myndigheterna fattar. Så man förstår hur fastighetsindelningen ser ut och hur den är utformad och den kan tolkas både för myndighetshandläggarna själva men också framförallt för de enskilda fastighetsägarna. Den viktigaste effekten eller nyttan av våra förslag är att just skapa en gemensam plattform för utbyte av information och att dela information med varandra för bland alla aktörer som jobbar i processen. Vad som krävs framför allt för att de här förslagen ska kunna genomföras, det är mod och vilja hos alla aktörer som är inblandade i processen. Att faktiskt man börjar och efterfråga möjligheter att få fastighetsinformation i tre dimensioner och också efterfråga möjligheten att få lämna en ansökan om ett fastighetsbildningsärende med hjälp av en tredimensionell byggnadsmodell istället för att som idag jobba med traditionella ritningsbilagor och andra analoga handlingar.